Välkommen till Morningstar. Jag är mitt ute i naturen. Här är träd och grejer. Här har vi en. Och nu ska jag ta mig upp för backen här. Vi är nere vid havet. Och jag ska upp här. Och det hade varit väldigt mycket enklare om det hade varit en väg att gå. För, kan du följa med lite med kameran, Hanna? Tänk om man ska upp här till exempel, va? Är det väldigt krångligt att gå? Man får dra sig upp den här, va? Det går. Det går. Här kommer små knoppar, vet du. För att det är dåligt att gå där det inte är någon väg. Det bästa är ju att gå på vägen eller stigen. Här är faktiskt... Kan du filma? Ser du? Här är faktiskt en stig. Vi kan gå här lite. Det går väldigt mycket enklare när man går på vägen. Jag kan till och med springa lite. Akta så du inte halkar. Så fort går det. När man går på vägen. Vet du, Jesus har sagt att jag är vägen, sanningen och livet. Om man följer Jesus, då går det mycket, mycket lättare med allting faktiskt. Ja, jag kan säga att det alltid är lätt att tro på Jesus, det är det inte. Men han kommer alltid vara med. Man kommer alltid rätt framförallt. Men till och med så att de första kristna så sa man att de följde vägen. Vägen att tro på Jesus. Och att tro på honom, det är det viktigaste i hela livet. Och det blir mycket lättare också faktiskt att hitta rätt. Än att gå där ute i, liksom i mossa och barr och kottar och grejer. Det är bara jobbigt, eller hur? Bättre att gå på vägen. Bättre att följa Jesus. Ha det bra. Ses. Hej då.